Ska vända på det hela. Jesper Bratt kommer åka på den här och undviker icing. Jesper Bratt spelar in i mitten och där är det farligt och där kommer möjligheten. Där kom chansen. Det är många poäng och här kommer läget då för AIK. Ett jättefint läge men inget mål. Itzel finns på andra sidan och vill ha en passning. Här kommer det mot honom. Han får läget mitt i banan. Krosser klarar. Mitt i banan. Itzel spelar det vidare mot Valker Olsen. Lang spelar och det är bra läge igen. Oj då, Oskar Sten, gratis chans, skottet utanför. Stefan Johansson tappar ut den i mittzonen. Oj, vilken indianer och läget för 1-0! Och det blir det! Henrik Rommel gör 1-0 för BIK Karlskoga. Vilken bjudning! Vilken bjudning utav Jakob Spångberg. Stackars Spångberg. 1-0 genom Henrik Rommel. Karlskoga, det snappar Eriksson upp. Det här kommer ett skottläge. Ja, det är fint utav Jesper Bratt. Bratt lyckas inte få tag på den. Puck läggs fram och det är ett jätteläge för 2-0. Men det blir inte. Smart passning som går fram till Heinerö. Nu då, friläge och mål! Han gör mål igen! Han är otrolig, Nils Höglander. 1-1. Han gör mål för andra matchen på raken. Han gjorde två mot Björklöven, hans två första i karriären i Hockeyallsvenskan. Och nu gör han sitt första mål på bortaplan i den här serien. Henrik Larsson, han har pucken. Skickliga spelförande backen och så här kommer nu Karlskoga fram med bra läge och den pucken går i mål. Undrar om inte är den före detta AIK:aren som gör det. Theodor Lennström, matchens profil. 2-1 till hemmalaget. Det här gillar Lindqvist. Ja, han fortsätter. Fortsatt Lindqvist och vilken passning till Christian Sandberg. Och det där kanske hade varit värt ett bättre öde. Vilket fint spel i AIK. Nej, han fick inte stopp på den. Oj, en gratis chans. Olsson Trekulja och det är mål. Daniel Olsson Trekulja gör 2-2 mitt ur ingenting efter 0-9 och 19. Han gör sitt sjätte mål för säsongen. Matcher ska vi säga. Samtidigt har de förlorat de två av de tre senaste. Båda på bortaplan. Här kommer ett 3-mot-1 läge och det är Eitzel. Och Eitzel spelar och det är mycket nära 3-2. Mycket nära 3-2 när Eitzel. Nu har vi Eitzel. Sekunder kvar av utvisningen. Skottet går över ifrån Carl Persson. AIK är fulltaliga. Jesper Bratt nu. Jesper Bratt, men pucken glömde han bakom sig. Och då gäller det att jobba hem. Och nu är det Eitzel som säkert trivs här. 3-3, han skriver in framför och avgör! BIK Karlskoga avgör efter 28 sekunder. Viktor Eitzel, poängkungen i Karlskoga. Han gör det helt på egen hand. Och BIK Karlskoga tar sin 12:e raka seger på hemmaplan. Ja, grattis till BIK Karlskoga som vinner den här matchen och de gör det med 3-2. Det var inte många skott. 23-23.